idag. Inte sant? Ja. Du tar lite lugnt. Hur är det med dig? Det går bra, så jag är egentligen, vad heter det, syk då, men så tänkte jag att... Ja, nej, jag är inte sant. Jag är inte norsk, jag är bara lite syk. Men så tänkte jag att när jag först fick lov till att komma hit till Göteborg, så syk eller inte, så var det så hilsa jag på det då. Så väldigt hyggligt att säga att alla är kom. Och vi är väldigt tacksamma, för att de första rapporterna jag fick i morse, det var att du kanske inte ens skulle komma hit till Sverige. Så att vi är jätteglada för att du fyllde komma hit i alla fall och ja, kämpa dig hit. Alexander, ska passa på medan jag har det här på plats. Den här nya skivan, No Boundaries heter den. Berätta lite om skivan. Det är väldigt många olika genrer. Vad heter det på svensk? Olika slags musik. Olika. Ja,